sometimes something beautiful happens in this world. You don't know how to express yourself, so you just gotta sing. Du ska inte öppna först. Okej, det är men båda ska göra samtidigt. Okej, okay, så. Kola finns det i köket. Alltså, vi... Skitsamma. Ja, ah, jag vet. Har jag ner dig? Okej. Okay. Jag är gay. Jaha. Oj! Hehehe.